Idag kommer vi att lära oss Paschimottanasana, tångställningen. Man sitter med benen raka, lite avstånd mellan dem. Man börjar med några mjuka rörelser för att göra ryggen lite vigare. Och sen beroende på hur pass vig man är, man når till tårna och håller i dem. Om man inte når dem, man bara sätter händerna på låren, slappnar av huvudet. Om man är vigare än så, då kommer man att hålla i fötterna. Så kommer man med huvudet så nära benen som möjligt. Benen ska vara raka, slappna av nacken, huvudet. Man håller ställningen så länge det känns bekvämt. Känn hur energierna strömmar längs benen. Aktiverar rotchakra, gör en sluten krets genom överkropp, armar tillbaks i benen. Sen kommer man tillbaks långsamt. Man ställer sig på armar, gör mentalkoncentrationen. Denna ställning är oerhört bra om man har ont i ryggen. Om man är stressad psykiskt så blir man av med stress. Den är bra för inre organen och så matsmältning. Den har betydligt flera effekter. Om ni vill veta mer så är ni välkomna till vår integral yogakurs. Vi ses nästa vecka.